Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Eat Good or Die Trying. Idag ska vi laga en Philly steak sandwich utan paprika för att jag personligen tycker inte om paprika. Och vad har man då i en steak sandwich? Jo, man kan ha många olika saker. Jag kommer ha silverlök, gräslök och 4 olika sorters ostar. Vi kommer ha en comté-ost. Vi kommer ha en kittost. Yes, det heter kittost. K-I-T-T stavas det. Och sen kommer vi ha Saint Agur, vilket är en blåmögelost, och en ost som heter Tombask, vilket är en fantastisk hårdost från Frankrike. Kommer att toppa det med 2 lättvända stekta ägg, konfiterad vitlök och en fräsch sallad på rosmarin, grön chili och frisésallad. Köttet vi kommer att använda idag är flankstek. Det som är speciellt med flankstek är att den har så stora fibrer så man ser hur köttet går. När man lagar flankstek och äter det hemma så ska man alltid komma ihåg att man ska alltid kapa fibrerna. Du ska aldrig skära med dem för att då blir det tuggigt. Så när man går på restaurang, se till att ni skär åt rätt håll, annars kommer ni klaga på att köttet är segt. Men det är inte vårt fel, det är ert fel. Allt detta här goda kommer gå in i en baguette, en surdegsbaguette. Som vi kommer att smörsteka först med vitlöken och tryffelolja. I botten av hela mackan kommer vi att fylla på med en sjukt fräsch citronmajo. Så häng med ska ni se hur vi lagar detta. Så hur vi kommer att börja rätten är att vi kommer att börja steka köttet till rare. Och till slut kommer vi vända ihop allting. Vilket är då chilin, vitlöken, örterna och löken med salt och peppar. Och steka ihop det tillsammans innan vi lägger det på mackan. Toppa det med ost. Och sen kommer vi toppa med färsk sallad uppe på det. Så då börjar vi med såklart att värma upp på panna. Och när man steker flank så måste du ha varm panna så du får fin krispig yta på köttet. För att lägger du in när pannan är kall, då kokar du köttet istället. Det kommer bara smaka kokt och det kommer smaka blod och järn. Ni vet att pannan börjar bli varm när det börjar komma rök från den. Låt den verkligen gå upp i temperatur ordentligt. Sen som sagt när vi steker, nu har vi inte olja i, men i vanliga fall så alltid produkten ifrån er. För då stänker det aldrig mot er. Sen saltar vi och peppar upp på köttet. Så nu kommer vi steka köttet tills det har en krispig yta och sen kommer vi dra i lite olja. Och det kommer vi göra för att få den gyllebruna färgen. Men vi vill ha den här nästan lite så här brända beska smaken ifrån den fantastiska stekytan innan vi får en jämn gyllenbrun färg. För att det kommer att höja smakdimensionerna i hela mackan. Så länge, medan vi väntar på köttet kan vi skära upp baguetten nu. Så vi inte behöver stå här helt tomhänta. Man kan egentligen köra på vilken baguette som helst. Man behöver inte köra baguette. Du kan köra vanlig macka som dubbel liksom. Du kan köra en wrap om du vill. Det funkar vad som helst. Vad man nu har hemma. Så det vi är ute efter är den här fina mörka färgen innan vi får en gyllenbruna ytan liksom. Så då vänder vi den och får samma färg på andra ytan. Sen drar vi olja och drar i vitlök. När vi steker köttet kommer vi även ha i lite rosmarin. Så nu har vi olja, vitlök, salt, peppar och rosmarin i här. Allt det här kommer ge smak in i köttet. Nu har vi stekt köttet snyggt på båda sidorna. Den är fortfarande rare, nästan till rå i mitten. Den kommer att vila en liten stund nu. Och sen som sagt kommer vi steka på det igen med de andra grejerna. Så därför vill vi inte ha den färdig nu. För att då kommer den bli well done. Och då kommer det vara jättesegt att äta den i mackan. Liksom. Så vi kommer börja skära ner våra ostar. Och man använder de ostarna man tycker om. Vissa hatar ju blåmögelost till exempel på grund av att den har just den här järniga jordsmaken egentligen som mögel får. Och det får det på grund av fukten i själva osten. Liksom. Jag personligen tycker om det. Speciellt till ett glas vin såklart. Men i en macka är det också alldeles fantastiskt. Nej, inte lönt att dela med kniv. Den kommer bara kramma ihop sig. Så bara smulla den med handen istället. Sen den konfiterade vitlöken. Ifall ni inte vet hur man gör det så kan jag visa en video på det. Annars är det bara att googla. Jävligt lätt.
Du skalar vitlök, du lägger det i olja på ungefär 75 grader. Låter den sjuda i oljan tills de är genommjuka. Sen förvarar du dem i oljan i en burk i kylen och sen blir de så mjuka så du kan breda dem på en macka eller på kött eller whatever. Jag gillar att jobba med just solovitlök istället för vanlig vitlök för att det blir så mycket svinn. Du måste kasta så mycket på en vitlöks... en bulb liksom. Där är liksom både skalet, där är själva roten, upp och nere. Så att det är mycket svinn per kilo egentligen på vanlig vitlök. Så därför gillar jag att använda solovitlök. Liksom. Så har vi dem i osten så är den blandningen redan färdig. Där kommer vi även strössla ner silverlöken som vi har finhackat. Lite av gräslöken som vi har skivat ner. Och lite av chili. Det här är ju smaker som vi kommer ha igen i salladen som vi kommer ha upp på mackan sen. Några strån av rosmarin. Och under tiden köttet vilar sina sista minuter så ska vi börja steka äggen sunny side up. Och det är alla tycker inte om rinniga gudar såklart. Då kör man vänstekt eller så skiter man ägget. Men jag vill ha sunny side up. Jag kommer använda samma stekpanna. Värma upp plattan, medelhög värme, olja i. Och då, med tanke på att vi har nu samma panna så får du den fantastiska smaken och aromaten från vitlöken och rosmarinen direkt från början. Så då behöver vi bara lite salt och peppar på toppen. Tänk så här, varje moment man gör i en rätt, eller som i det här fallet en macka, så måste man hela tiden smaka upp med smaker. För att har du köttet som är perfekt uppsmakat, men sen spär ut det med den här ostsalladen eller med den vanliga grönsalladen eller stekt ägg, desto mer grejer du har i, desto mindre blir perfektion i smaken. För att du spär ju ut smakerna. Vare sig det är vitlök, salt, peppar, örter eller whatever. Så varje grej måste smakas upp till perfektion för sig själv. Kom ihåg det. Och sen, jag är ju gris som jag är liksom, så gillar jag att ta ut innanmätet i brödet för att då kommer man få in mer goda grejer. Det här kan man ju spara till om du vill göra ströbröd hemma till exempel, eller man brygger öl, eller så man bara manchar det direkt medan man väntar på mackan som blir färdig. Äggen är strax färdiga, köttet har vilat en liten stund nu så vi kan börja skiva upp det. Men som sagt, var inte rädda för det är rått i mitten, men det kommer att stekas igen. Och nu går ju fibrerna så, då skär jag ju så, annars blir det segt. Så då är äggen också färdiga. Så nu för att man har stekt dem så långsamt som vi har gjort. Snälla kom upp. Så har vi en jättefin krämig äggula. Och fortfarande helt vita, osplätiga äggvitor. Det är så att de börjar bli bubbliga och sånt. Det händer ju bara när man har för hög värme på stekpannan. Sen har vi fina, lugna ägg liksom. Uppsmakade med salt och peppar. Har ni äggrester kvar i den här sen så måste det ut, för annars kommer det brännas när man steker sen. Men annars ökar vi värmen igen. Med lite olja. Först stek lite lök. Och lite chili. Och när ni börjar få fin färg på löken så plocka ut eventuella skälkar ni har från rosmarinen i här, för att allting som är i pannan sen kommer gå in i mackan och då vill ni inte ha tugga, träiga skälkar från rosmarinen. Så fort löken har börjat få en lite mer gyllenbrun färg så kommer vi kasta i allt kött, smaka upp med ny salt och peppar. Och sen kommer vi till slut, när köttet är ungefär medium rare medium, ha i all osten, vända in det försiktigt, sen fylla det i den här fantastiska mackan. I slutet innan vi äter den så kommer vi steka mackan på båda sidorna så man får en krispig brödyta. Och sen kommer vi köra salladen upp på, så vi steker inte med salladen på för då blir den mjuk och slimy liksom. Det är inte så jävla trevligt.
Och innan ni har i osten så sänk värmen, okej? Låt det ligga gött sig där tills osten börjar smälta. Sänker ni inte värmen här så kommer ni bränna osten i botten förmodligen. Så antingen får ni röra hela tiden eller får ni sänka. Om man inte rör utan sänker istället så får man en sån här stekt ostsmak istället. Som ni vet när ni gör varma mackor i toastmackan. Allt det som rinner ut på sidan som brukar vara så här krispig ostsmak. Den smaken får ni nu av osten istället ifall ni sänker och låter den steka så det ro. När osten börjar smälta får man inte låta det gå för länge för att för varje sekund osten är där inne så avdunstar vatten. Vilket då betyder att vätskan försvinner, fettnivån höjs och till slut så kommer det spricka. Det betyder att ni får en ostmassa och så får ni massa fett runt om som bara kommer att kännas äckligt i munnen och få allting att växa istället för att kännas gott och fräscht. Öppna baguetten så gott det går. Försök att hålla ihop den fortfarande så att den inte delar sig. Liksom. Så en hel bit. Och fördela det jämnt nu så att verkligen ost och kött och chili överallt. Tänk nu så hade vi inte tagit ut innanmätet från brödet. Så lite fyllning vi hade kunnat få istället. Nu har vi all den här sjukt goda fylliga smaken av kött, ost, lök, chili. Så mycket vi bara kan i den här baguetten så att den knappt går att stänga. Och nu kommer vi steka sidorna så vi får krispigt känslan av nybakat bröd. Och när ni ska steka brödet kan ni ha smör, vilket jag rekommenderar. Eller olja, eller någonting alls egentligen. Steker ni smör eller olja kommer det bli krispigare. Utan kommer det bli lite segare. Surdegsbröd ska ju vara lite segt. Så där väljer ni själva hur ni tycker om det. Jag kommer steka lite olja i alla fall. Så upp med ordentlig värme på pannan. Så vi steka och pressa. När vi vänder till andra sidan kan ni inte pressa med handen för att då kommer ni bränna er. Använd stekspade. Kör vi! Så försök trycka lite med handen så att ni får hela ytan mot stekpannan. Och kom ihåg det, att det tar bara några sekunder. Under minuten. 45 sekunder kanske. Ni ska bara få lite yta på brödet. That's it. För att få varmt genom allt. Liksom. Sådär, där var det färdigt. Av med plattan. Lägg mackan igen. När du tar av mackan, öppna upp den. In med den här citronmajon. Så ni har den på topp och botten liksom. Sen här uppe på. Ägget. Så där. Tar vi den här vi hade ost och lök innan. Tar vår sallad, strimlar ner den lite grovt. In med lite chili. Om ni vill ha mer chili. Det jag tycker är jävligt nice. In med gräslök. In med tryffelolja. Smaka upp med lite salt och peppar. Lite olja från den konfiterade löken. Den är fantastisk. Blanda med handen. Sen toppa din macka med denna här. Så här mina damer och herrar har ni en fantastisk cheese steak sandwich. När ni har testat denna eller gjort en steak sandwich hemma från överlag så kommer ni aldrig mer vilja äta en steak sandwich från Subway. Så ni kommer att göra detta här istället. Det tar lite tid men det är fucking värt det. Det är så jävla gott. Antingen är det bara så äta så här eller man kan ha klyftpotatis eller pommes eller whatever till tillbehör eller bara så här. Jag kommer bara njuta av den så här. Tack för att ni kollade på Eat Good Die Trying. Vi ses igen nästa gång.